Det här med att hämta väskan. Då skulle jag lika kräfta alla. Ja. Mål till mål. Det var kul på skolan. Jag har inte lyckats. Jag har inte lyckats få ihop det. Alltså. Annars så kräftade jag också. Målarna.
Kan jag ta den åt dig så? Ska jag inte ha den så? Det är bra att kämpa. Här var. Här har vi målet. Ja. Det är så att de flesta rekorderna om man ser på deltagarsidan har ju slagits i år. Dels har vi ju mesta tävlingar. Vi har 5 tävlingar, 6 stycken tävlingar som går in och tar en plats på de 10 bästa deltävlingarna genom tiderna. Bland annat hade vi ju första deltävlingen som hade 64 deltagare.